Hur känns det att vara på plats i det här då? Mycket bra. Mycket bra. Ja. Hur känns det att lägerstudion drar igång igen? Det känns bra. Har du sett lägerstudion förut? Ja, jag kollar på det på YouTube. Ja, men bra. Då vet du vad som väntar. Ja. Kör hårt. Så kul är det, Ville! Jag tappar lite hår, men det sitter lite. Vad fin jag var. Det var ju inte alls säker kan jag vara. Ja, det här ska inte ut på fejan. Har vi någon till tofs eller? Ja, här har jag ju en del. Du har ju jättemycket här. Men han puttar ju inte, det hjälper ju ingenting. Jag tror Joel ska putta. Det är typ en halv hästkraft, nej men. Det är bara mindre än det. Ja. Men det var typ 6 november istället. Nu sitter vi fast i ett dike här. Joel är ute och försöker putta upp bussen, men det går så där. Så vi är på G, men vi håller på att rigga brandkåren här och vi försöker ta oss upp för en väldigt brant backe nu för tiden. Just nu ser vi att Mattias står där framme och pratar med sin pappa om vad som har hänt och Joel är där ute och kollar. Vi står väldigt snett. Bakhjulen är mitt på vägen och framhjulen är nästan i diket. Det var allt för idag. Och det där var en lätt underdrift. Tycker jag låter excellent. Så vi tackar för oss idag. Så ses vi imorgon. Ja.